Sådär. Då ska jag rita fler liknande funktioner och bestämma nollställena. Den första funktionens nollställe som vi hade här då det var en femtedel och den såg ut på det där sättet. Så jag går tillbaka här då och så ändrar jag om här då istället för 5 upphöjt till 5 x minus 5 så skriver jag 2 upphöjt till 2x 2 x minus två. Sådär. Och så väljer jag Draw på den och så söker vi skärningspunkten. Shift Gsolv och då är det rot igen. Och då får jag den till 0,5. Så nollställe här då. X är lika med en halv. Det är det samma som 0,5. Och så kan jag ta y är lika med 3 upphöjt till 3x minus 3 x minus tre här också. Så tar vi den och så ändrar jag tvåan till en trea. Så 3 tre upphöjt till 3x minus 3 x minus tre. Sådär samma sak draw. Väljer g-solv väljer root. och då får jag det till 0,33333. Så nollställe här. X är lika med 0,3333333. Det är samma som en tredjedel. Så vi kan ta y är lika med 7 upphöjt till 7x minus 7. Och så ser vi vad vi får för nollställe där också. Så tar exit där. Och så ändrar det till en 7 så alltså 7 upphöjt till 7x. Kommer ner igen minus 7. Då är det dra. Och så trycker jag på G Solv Rot. Sådär, så får jag till det här 0,14 och Det här kan ju tyckas att det är lite svårt att känna igen. Så jag skriver ställe här. Eh, x är ungefär 0,142. Så är det frågan, är det där en åtta? Ja, det är det. 2,8. 5, 7, 1, 4, 2, 9. Så kan vi gå ut här i vanligt minräkneläge. Slå på x-värdet så får jag det där. Och så här kan jag slå s till det så ser jag att det blir en sjunde del. Det vill säga då en sjunde del. Så här kan jag fortsätta. Och Det jag kommer att märka här det är ju det att om jag har en tvåa som bas här och en tvåa där och en tvåa där. Så blir nollstället ett genom den här basen. Och en trea här, trea där, trea där så blir nollstället ett genom tre. Har jag en sjua så blir det ett genom sju. Vi kan skriva här. Oj, vi ska inte sudda nollstället utan vi ska sudda. Vi kan skriva x lika med den sjunde delen här x lika med den sjunde del. Det vill säga sådär. Så du får det lite snyggare. Sådär. Så det verkar ju som om det finns ett mönster här.